Ersleutnant, första kompaniet enligt order. Gevakt! God dag, soldater! God dag, Ersleutnant! Manöver! Under frisår, vi hälsar er välkomna. Vi hoppas att allt fungerar. För att ni ska kunna fullfölja er uppgift i strid måste ni vara felutbildade. Ta därför mer vara på er repetitionstjänstgöring i fred. Det kan rädda ert och andras liv i krig. Jag kommer att personligen följa övningen. Vi ses på barrikaderna om uttrycket tillåts. Så jag säger på återseende. Börja övningen. Jag är släktad. Uppsittning!